Jag går och hämtar hästarna. Ja. Mm. Så får ni se dem när de kommer in. Yes. Får bara säga en sak? Jocke! Nej. Nej. Kolla dit. Nej. Inte faro. Nej. Ja. Men kör då. Lev på det här länge. Får jag det? Ja, tack. Åh, herregud. Nu kommer de. Åh, helvete, de är skit. Jag sitter inte på en sån där, alltså. Nej. Men den är för fan skitstor. Ja. Alltså, de känner jag av direkt att de äger mig, lilla. Ja, speciellt om du... Då är det väl jättebra att dörren är låst. Nej, för jag kommer inte iväg någonstans och det är som en gladiatorarena här inne. Du får väl klättra över sargen eller något. Just nu känner jag mig ändå trygg för att Leila verkar vara jättesnäll här faktiskt. Jag har ridit förut, men det var i Australien och oh shit. Nej, det är lugnt. Det är lugnt. Vi är vänner. Jag har ridit i Australien faktiskt och det var lite över vatten och åar och ja, det var länge sedan. Snyggt. Jättebra. Fan, den här sadeln var ju lyx. Var det skönt? Ja. Jättebra. Jag är livrädd, alltså. Jag har puls och det är duga, alltså, för han känner ju av att jag är rädd och då vet ju han det. Jag är alla djurs dröm, för det lyser genom att jag är rädd. Så alltså, hundar, de dominerar mig fullständigt, alltså, jag är deras bitch. Och hästar, det är ju nivån värre, liksom. Det är ju gigantiska djur. Jocke, andas. Släpp inte. Inte en sekund. Tänkte ni ska få skumpa lite i början nu, så att ni hittar balansen och känner hur det känns. Så, ett, två. Åh, herregud. Några frågor? Nej, varsågod. Det är fan illa när Gandalf i Sagan om ringen kan rida, men inte jag. Han är fan fett gammal. Och upp nitt. Jättebra. Nej, jag vågar inte, alltså. Jura. Nej, gassa på det. Jättebra. Kolla, Jocke. Nej, det där vill inte. Åh, oh, fy fan. Det går jättebra. Det går jättebra. Ta några steg till, Jocke, det klarar du. Sitt långt bak på skinkorna. Håll dig i sadeln, Jocke. Ja, det gillar man. Ja, nu blev det galopp också. Bra, Maja. Visst är det bara så att... Snyggt jobbat. High five. Bra jobbat. Tackar. För mig blir det inga high-fives. Ja. Ja, du ser, han gillar dig. Tror du? Ja, han står ju och njuter. Mysstund. Nej. Han är jättemysig. Jag sa ju det. Födelsedagen började ändå bra, det ska jag inte ljuga om. Det var ett bra beslut. Häst istället för fest. Hej på er, Jocke och Jonna här. Vill ni se mer klipp så tycker jag ni ska prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Den hittar ni här nedan, eller hur? Ja. Och vill ni se hela avsnitt utav våran serie så ska ni gå in på Dplay och kolla. Ja, det tycker Luna Bell också.